SVTs granskning av Kevin-fallet i Dokument inifrån har engagerat många. Förundersökningen har efter dokumentärserien återupptagits och åklagare och polis ska gå igenom den gamla utredningen. Den som fattade det formella beslutet att lägga ner förundersökningen 1998 var åklagare Anders Mannholm. Det gjorde han med ett kryss i motiveringen misstänkt ej fyllt 15 år. Idag säger Anders Mannholm, som är pensionerad sedan länge, att han inte vill prata om fallet för att han inte hade något med det att göra. Enligt honom antecknades han som förundersökningsledare för att utredningen ville göra avlyssningar som den operativa ledaren Rolf Sandberg inte hade behörighet att godkänna. Dessa avlyssningar på två tonåringar blev Mannholm senare dömd för tjänstefel för. Enligt Mannholm satt han i Karlstad vid tidpunkten och hade flera andra mål samtidigt. Han läste inga protokoll utan fick föredragningar om hur utredningen gick. När Rolf Sandberg ansåg att fallet var utrett och att det var bröderna Robin och Christian som var skyldiga till mordet satte Mannholm ett kryss i rutan att fallet skulle läggas ner. Rättsexperten Sven-Erik Alhem är kritisk. Han anser att Mannholm borde tagit ett mycket större ansvar. Mannholm har sett SVTs dokumentär och säger att han tycker att SVT verkar direkt ha bestämt sig för att pojkarna var oskyldiga och att man måste låta utredningen utvisa det. Han vill inte kommentera hur han ser på sitt eget ansvar i det hela.